Reprimers kommer ju från datorgrafik och i grunden handlar det ju mycket om datorspelsutveckling. Och det vi knyter samman med datorkraften är ju egentligen behovet idag att var som helst och när som helst kunna uppleva en produkt. Välkomna till Reprimers. Jag heter Anders Claesson Spets och jag är vd för bolaget. Idag har vi ungefär 90 personer och det är ju dels begåvade utvecklare och kreatörer som vi mixar här på vårt huvudkontor i Göteborg. Vi jobbar ju med stora globala företag såsom Volvo och stora möbeltillverkare. Och när de ska lansera en ny kollektion eller en ny produkt så handlar det för oss ibland om att göra 35 000 bilder som ska ut på deras webb och i kataloger. Och ofta finns inte ens produkterna byggda när vi lanserar materialet. Vi måste ju alltid ligga i framkant vad gäller teknik och just nu handlar det väldigt mycket om AR och VR. Och några exempel på det är att vi har gjort en applikation för iPads där våra kunders kund kan uppleva till exempel en Volvo-bil hemma på garageuppfarten. Eller Duni som kan duka bord på restauranger utan att behöva röja undan den andra befintliga dukningen. För att lyckas få ut de här digitala produkterna så krävs det otroligt mycket datorkraft. Och vi har idag en renderingsfarm på över 6000 kärnor och lagrar över en petabyte data. Vi har valt GleSYS som vår hostingleverantör och vi har flyttat vår renderingsfarm till deras nya datacenter i Falkenberg. En stor anledning till att vi valde GleSYS var miljöprofilen. Och för oss som företag så innebär det att vi kan ju återvinna en stor del av den energi vi använder i vår renderingsfarm till fjärrvärmenätet i Falkenberg. Genom att återvinna den överskottsvärme som våra servrar genererar så är vi med och sparar ungefär 25 ton CO2-utsläpp per år. Som en viktig techaktör att flytta en del av kundresan från fysiska butiker till digitala så ser vi också såklart att vi kan hjälpa till och skapa ett hållbart samhälle med framförallt minska returer av varor till exempel. Med kreatörer, innovatörer och ingenjörer på samma ställe så ser vi såklart oerhört ljust på framtiden.